Bara känslan att vara instängd i sin egen kropp, inte kunna röra sig, inte kunna prata. Friidrotten har ju varit en stor del i mitt liv så länge jag kan minnas. Och det var ju någonting jag räknade med alltid skulle finnas. Och att då inte själv få ta det beslutet att sluta springa, sluta träna, har varit väldigt jobbigt. Det är ju en del av min identitet. Det började med att mina muskler krampade och ryckte. Muskel för muskel slutade göra som jag ville. I läkarrummet möttes jag av två läkare och en sjuksköterska. På en halvtimme hade hela min framtid ryckts ifrån mig och ersatts med ett mörker. Ja, marken bara öppnar sig. Ett stort svart hål. För det finns inget som kan komma gott ur en sån situation när vi kommer den dagen när man sitter två läkare och en sköterska. Då förmedlar man något negativt. Och där fick hon ju sitt besked om att hon har ALS. Och när vi går därifrån och kommer fram till hissen, det är ju då det går upp för Victoria att hon har fått ALS-diagnos. Hon bryter ihop fullständigt, ramlar ihop framför hissen. Jag försöker fånga in henne, fånga hennes känslor, men jag ser ju hur paniken bara stegrar inom henne. Och mitt i allt det här så säger hon: jag kommer aldrig få uppleva min 25-årsdag. Jag kommer aldrig få några barn. Jag kommer aldrig kunna springa igen. Jag levde i någon form av vakuum och kunde inte riktigt greppa vad det var som hade hänt. Men ganska snabbt valde jag ändå att fortsätta leva som vanligt. Även om det inte var så vanligt längre. Jag vet inte, det finns inga bra ord. Det är ju en bottenlös sorg. Det är ju en fruktansvärd process. Det är helt fel turordning att planera den sista vilan åt sin dotter. Jag vill bli ihågkommen som den glada, friska personen. Jag vill inte bli förknippad enbart med min diagnos. Utan bli ihågkommen för den jag är bakom diagnosen. Att starta den här insamlingen, det var ju någonting jag kände väldigt starkt för. Och det är väl som en del i min frustration att man känner sig så himla maktlös när man står vid sidan om och ser att en person har drabbats av en dödlig sjukdom. Ja. Jag har ju fortfarande hoppet för framtiden, men min framtid just nu ligger ju i händerna på forskningen. Jag vill bidra till att ingen ska behöva gå igenom
samma sak som jag går igenom. Jag vill inte att någon ska behöva sluta springa.